Hej allihopa, välkomna tillbaka till Gameligan. Det är så här, jag ska prata om någonting. Jag ska ha en storytime. Det är så här, jag har varit på militärweekend i Umeå i april. Och ni inte undrar vad militärweekend är, det är typ, ja men lev in i det militäriska livet. Liksom känna på hur de har det. Så jag var där fredag, lördag, söndag. Vi börjar med fredagen. Vi började, alltså det var klockan 17:00. Då skulle vi liksom, ja men, få våra grejer och sånt där. 17:30, då skulle vi träffa oss i våra rumskamrater och vi behövde dela olika rum. Sen var det, ja så fortsatte det på kvällen klockan 29:30, då var det fika och då var det typ säng. Och då fick vi liksom en grundkurs att, ja men vi skulle sova så gott som möjligt och så fick vi bäddsängarna och däckte om det där. Jag hade ju bara problem, jag fick ju inte min väska så jag fick ju vänta liksom ett tag så att jag fick min väska och kläder och sånt där. Men jag hann ju få det innan liksom marschen och det där. Men vi fick ju väldigt fula mössor, alltså tänk såhär, kaptenmössor eller flygmössor. Men vi hade ändå ganska kul. Lördag morgon var det klockan 600, militärspråk. För 600 det är det ju klockan 6 på morgon och då var det uppe i sängarna, bädda sängarna. Vi var de första i logementet, eller på hela övningen som var uppe först. Vi hade en kille som han sprang klockan 5. Och då tog han sin motionsrunda. Jag klev upp 4:30, borste tänderna, gjorde mig ordning, åt min medicin för att, ja men jag tar ju mediciner för olika hjärnanläggningar. Och ja, sen klockan 7 så var det marsch. 6:30 så åt vi frukost och sen var det klockan 8 så skulle vi sitta i skolbänken. För kall fot, varm armhåla, ejo! Vi skulle ta så här, vi skulle, ja men, ja men bara få veta vad vi ska göra i en situation där vår partner blir kall. Då ska vi kunna värma han så fort som möjligt och då fick vi liksom olika möjligheter, alltså typer. Sen efter det så var det, ja men då får vi upp på ett, de kallar det Huggarberget. Då fick vi lära oss använda såg, vasstagg heter det. Då fick vi lära oss såga, använda yxa och hur vi skulle kunna ge kniv till en kompis. Så man ska hålla bladet med vassa ängen utåt så här och så ska man ta och sen dra ut kniven. Inte så utan dra ut kniven. Och man får inte hålla för hårt för man ska hålla det. Men jag hade problemet att jag skulle ge den här så jag stod och vände och vred och tittade. Fan! Så generalen kom och hjälpte mig för jag var liksom högerhantad och jag fick sån jävla problem och tänkte nu jag körd. Så han bara, ja men du är ju högerhänt, du, det är ju, alltså är du vänsterhänt så går det mycket lättare. Men är man högerhänt så är det jättejobbigt. För de har liksom att, ja men många säger att är du högerhänt så går det mycket bättre. Men det bästa är att du egentligen bara vänsterhänt för då går det mycket snabbare. Jag hade ju problem. Sen, ja men då skulle jag få prova att använda yxa. Då ska man sätta sig med knäna på marken. Och sen så. Det ska vara raka armar. Och breda. Så om du slår med yxan, då slår du ner i marken. Så du inte slår på någon låren. Så det var kul. Sen på eftermiddagen var det lunch. Sen hade vi våran efterlängd. Alltså det var, du hade bara rast om dagen. Så det var där, då utnyttjade man för sömn eller plugg, läsa om du skulle läsa på barnvagnsförare som man var tvungen att läsa då. Eller du bara liksom satt i uppehållsrummet och umgås. Alla mina kompisar gick till uppehållsrummet och umgås medan jag var och packade om min väska, liksom kollade över allting, tog på mig lite sådana extra sockar, extra kläder för jag tyckte det kommer vara kallt för vi kommer vara ute. Och jag var den enda som var liksom förberedd, för alla hade inte ens packat och vi hade kanske typ 10 minuter kvar tills vi skulle in i bandvagnarna.
Så jag var ju typ färdig. Så jag slängde upp min väska i så jag passade ju på att gå och kolla Bamma innan jag tyckte det var så kolossalt att det var så säkert. Jag typ älskar Bamma innan. Så det var det roligaste. Klockan 13.00 då samlade sig alla. Och vi stod på led, så dagordningen, alltså det är en person. Ska jag räkna in alla? Jag var kort. Så han glömde mig, så han bara, vi saknar en. Och han, då sa jag, då säger jag löjten, vem då? Han bara, vi saknar Alenis. Så jag längst bak, jag, överslöjten, jag är här. Och han bara, ner med handen Alenis, det är ingen fråga. Jag bara, överslöjten, jag står längst bak. Han skrattar. För ingen såg honom att jag var ju kortast av alla i gruppen. Så då sa de att ja, från och med nu ska de kortaste stå först och de längre längst bak. Så det var liksom den ordningen. Och vi alla satt oss i bandvagnarna och de hade ju dragit för fönstren för vi skulle inte se vars vi skulle. Så vi tänkte, alla tyckte på mig och var tusan ska vi. Ska bara kolla en grej. Så, alltså, det var inte så kul för man fick inte sitta med händerna under bänken för då kunde man klämma sig. Så jag satt med under låren knäfast, för vissa, alltså det var jävligt trångt. Och det satt en kille och han var utländsk och han satt och bed och bed och bed. Och jag liksom tittade på honom och sen klappade jag på låren och liksom kollade om han var okej. Och då satt ju en annan tjej som hade kommit, alltså hon plingade och liksom. Så när vi hade stannat och klev ut, hon frågade mig om jag visste om jag kunde tecken. Så jag bara, ja, jag kunde tecken som jag var liksom liten, hur så? Och hon bara, ja, jag såg att du använde tecken. Ja, nu gör jag liksom det för att det gör jag automatiskt. Hon var impad, för hon sa det, det är 30, alltså 3% utav soldaten som kan teckenspråk idag på grund av att de använder teckenspråk ute i fält. Så hon sa det att det var väldigt fascinerande att just jag kunde teckenspråk men inte alla andra. Så hon ställde lite som grundfrågor om jag hade lärt mig alltså, hemma utan någon i familjen. Min pappa har gjort klumpen förut. Så jag bara, min äldre bror, han är min alltså inspiration. Han är ju teknisk officer. Och sen har jag lite en syskon som skulle vilja kunna göra det, men de vill inte. Jag kunde inte göra det på grund av för det första så har jag ett funktionshinder som kan stoppa det. Och sen, fast det stoppar inte mig faktiskt. Utan det var ganska intressant. Och det som var ännu fascinerande, det var liksom, vi fick, när vi väl kom ut dit vi skulle vara, vi var mitt ut, ingenstans. Det som var roligast, vi hade ju folk som var så jäkla van vid wifi som gick runt och bara, men vart kopplade vi upp oss? Och jag gick fram och bara, ursäkta mig stadsbor, vi är mitt ute i skogen, det finns ingen wifi, det finns bara träd. Så de var lite arga. Faktiskt jäkligt roligt. Så vi fick lära oss hur vi slog tält. Hur vi ska isolera tältet. Och vi hade så här en 20-mannans och en 30-mannans och vi var liksom 37, så det var liksom 36 tror jag. Alltså vi hade med oss. Så jag hade ju, vi delade upp oss i grupper som vi skulle gå och ta sovplatser, så jag tog ju nummer ett. Så hade vi gjort ordningar, ställt väskan och allting, tog på mig extra jackan för vi har frös. Då får vi ut och gjorde, vi skulle testa kallfot, varm armhåla. Vi skulle lära oss hur vi ska transportera vår skadad partner. Och hur vi skulle bära. De var lite roligare för de parade ihop mig med en kille som var väldigt kraftig. Alltså han var ju typ 3 gånger rundare än vad jag var. Han vägde 400, alltså han vägde 1000 gram mer än jag.
Och så ska jag bära den. Så jag fick ju som panik och tänkte, men vad fan gör jag? Då fick jag en briljant idé att jag bara, om du lägger ner och lägger inte vikten på så mycket, då kan jag dra dig. Så jag tog liksom och drog han, alltså han höll ju så. Alltså han höll den här, så jag tog ju den. Och sen höll jag liksom så, och så drog han, jag kanske drog han 2 centimeter. Sen följde jag liksom över han. Så de godkände det, för sen kollade de så att då skulle vi byta. Han bara tog upp mig så här, han bara stod helt still och jag tänkte, ja. Då tog han mig liksom under midjan, slängde upp den med axlarna och han bara gick. Och jag tänkte, jag är så död. Och sen hade vi kallfoten armhåla, då var det min partner som jag hade då, han bara, ja men Alenius. Så vi satt och planerade liksom, var ska jag förfrysa mig? Ja, jag fryser mig på min högra ben. Så han stoppade under armfoten, men vi pratade liksom så här, ja men sen kom ju en ungdomsledare och ställde frågor liksom hur vi skulle hantera situationen. Vi var först klar, för vi kom på alla förutom en grej, det var vatten. Men det var liksom, vi sa det, man brukar inte ge någon vatten i så här vanliga fall för chocktillstånd. Och jag hade chock då, för att jag hade förfryst i mig, jag hade sprungit runt och liksom, vi hade sagt så här, ja men händelsen. Vi skulle bara hitta på. Så det var liksom skitkul. Lite kallt var det, för han var tvungen att ta, jag var tvungen att gå och byta saker. För han råkade vara för snäll, så han släppte, han var för kött, så här, ja min arm bara, eller fot bara, pop, ner i snön. Och jag frös, och jag tänkte, jag kommer måste meddela dem så småningom. Så jag passade ju på att meddela dem att jag har ju problem med mina ben, att jag kan det, för alltså ser jag skakig ut. Fråga om allting är okej. Så de såg att jag började springa runt och värma upp en, så de bara, men vad gör du Alenius? Jag bara, jag värmer upp nu, sir. Han bara, bra. Så då värmer jag upp mig. Och han... Så på kvällen så hade vi... Ja, men nu hoppar jag över så här. Vi fick prova att hålla i vapen. Och de var ju pluggad. Sen fick vi träffa bikåren och motorklubben. Och sen fick vi middagen efter det. Den middag var inte god, det var ju ett sånt där 24 timmars kit, den var inte asgod, alltså det var äckligast ätit. Sen på kvällen, då fick vi värsta ljusshowen. Då fick vi se när de tränar med lysskott. Alltså det är ju som pluggat skott, men det är en liten lampa som sitter på kulan. Så vi såg liksom röda strålar bara flyga iväg liksom hur som helst, och vi bara, wow. Sen efter det så fick vi se en väldigt fascinerande, ni kan få se en bild här. Det var att de lyser upp fälten, ni såg ju hur mäktigt det var. Sen på kvällen då hade vi grillning, ni kan se här också. Det var också så här, riktigt roligt. Men på kvällen när vi skulle gå och sova, för nu var det kanske klockan kring, ja, ska vi säga att typ 11, vi hade ingen tidsuppfattning då. Det var jävligt sent. Då skulle vi sova. Då hade någon snott min liggunderlag, så att jag hade ingen liggunderlag, så jag kunde ju ändå. Så jag satt ju hela natten som eldvakt. Men jag bytte, ja, vi skulle ju byta om, så jag bytte av med, för så vi flyttade ju runt varandra. Det var inte roligt. Sen hade vi en lampa som vi stod och bråkade med, för att vi är inte som vi. Så de skrattade sig på kvällen att ja, men vi hade jättedåligt med lampa. Men i det andra tältet, de hade 3 gånger så värre än vad vi hade. Vi hade ju så här. Då. De fick inte igång elden. De fick eld ett bra tag, sen dog igen och så fick de inte igång den. Så det var liksom, vi hade ju lite bra, men... Jag tyckte det var lite synd om dem. Sen på morgon, klockan någon tid, då ska vi plocka ihop allting.
gud vad jobbigt det var. Vi skulle plocka ihop allt tältet, toan och asjobbigt. Jag bar skithuset, alltså toan, alltså det var en hink med toan, alltså det skiten. Alltså jag trodde jag skulle dö, alltså det, jag fick lite på mig. Förlåt tanken, alltså jag hade bara spyd, det skulle jag också ha gjort, men jag fick se. Det äckliga. Men ja, jag fick ju, de kallade mig skitgubben. Men sen när jag fick se min rolig bild, då kommer löjtnaden och tyckte om, ja men Alenius, det är vår lilla hund i vårt tält. Och jag bara, va? Det hade krypt under en kompis och sovde under hans ben. Och då hade han vaknat då för att det var kallt och skulle säga åt några att vara tyst. För de, alltså de hade satt och kippra och kippra och kippra och kippra och kippra. Alltså det var konstant ljud. Så jag höll på att dö. Men då fick jag ju säga att det var liksom ihopgripet med en liten hund. Så de kallade mig för hunden. Ja, jag blev hund. Jag var ju duktigast. I alla fall. Sen skulle vi haft, sen lämnade de oss utan ingenstans. Då skulle vi vänta på mamman. Alla fattade ingenting. Det var liksom, alltså, vi hade ju inte haft orientering. Så vi bara, ja men då började vi skämta om att det var ju orientering och att vi skulle hitta tillbaka. Men då kom ju bara mamma då, som tur det var. Så alla började packa in sig och liksom och gjort så ordning. Men då hade vi också ätit frukost innan. Och det här var ju på söndag morgon. Så då får vi ut tillbaka, då fick vi lära oss. Vi skulle skjuta. Jag och en till, vi fick toppbetyg för att, ja men jag har ju varit med i pistolskytteklubben några år. Så jag sköt i mitten, fast på fel tavla. Men de godkänner ändå, men de tyckte att det var väldigt bra gjort av mig. Så var det en kille som, han jagade jättemycket, han sköt också på fel tavla men i mitten. Men det var liksom, vi fick väldigt mycket betyg. Sen ska vi fara ut och testa, göra. Nej, vi skulle testa och släcka eld. Så vi hade oljefat, alltså det var oljefat med bland vatten och det. Vi skulle prova att släcka det. Jag önskar att jag hade en bild på hur jag såg ut. Men han skulle skämta med mig. För jag skulle gå fram och sen ta liksom en skum grej, alltså när man sprutar. Då skulle han skämta med mig, då skulle han säga småtrycka så jag fick lite pulver, men då glömde han bort att den var ju öppen. Så han bara tryck! Och bara puff! Så jag fick ju provsmaka bitterbavatt. Bäh! Så jag fick prova att släcka. Alltså det var ju liksom inte det roligaste. Men jag fick ju ganska bra omdömen, de tyckte att jag agerade på bra sätt, att jag gick fram, sprang, dunkade och sen sprayade jag. Och sen tog jag bort den, så stirrade jag riktigt läge och så såg jag lite när. Sen efter det då skulle vi prova släcka en docka. Vi döpte dockan till Herre. Stackars docka. Jag tror han blev bränd typ 85 gånger. Då skulle vi prova släcka och så skulle jag inspektera. Och det var min filtrasa så jag bara körde över huvudet och bara, jaha. Och förklara, men jag fick toppbetyg för jag förklarade på ett bra sätt. Sen åkte jag hem, då skulle vi avlägsna, alltså ta bort allt. Jag har sett några grönkläm. Det kommer jag göra. Jag kommer att sakna grönklädd för att det var en jävligt bra känsla att jag fick göra någonting som jag kan egentligen göra, men det är så ställt i mina betyg, för jag har ju inte riktiga betyg egentligen. Men jag kommer att sakna det, för det var liksom en bra känsla, så jag hade gjort en sak
som jag aldrig kommer att kunna göra om igen. Men på eftermiddagen då skulle vi få våra betyg, omdömen. Men då började jag känna mig jättekonstig och jag fick så konstig känsla i magen. Jag trodde, alltså jag fick ont i huvudet så jag tog Alvedon. Jag tänkte, ja det är för att jag druckit för lite vatten tänkte jag och sånt där. Mot slutet när vi ska få våra diplom. Jag sprang in i överstelöjtnadstoan och spydde. Jag spydde. Sen efter det, alltså det, alla sprang och spydde. Ingen visste varför, alla trodde alla om man kokade eller något sånt där. Även överstelöjtnaden gjorde det som vi hade och han skulle haft ett dagen efter skulle ha haft gum, tror jag det var. Så vi fick ett meddelande att frukosten vi åt, den innehöll ett, ja, de trodde att det var frukosten som gjorde oss sjuka. För vi åkte på matförgiftning. Ja, jag åkte på matförgiftning, jag vet inte vad de andra åkte på. Men jag spydde en gång, sen väntade jag på när skulle ta tåget hem och jag mådde så jävla dåligt. Alltså jag tyckte jag måste spy. Och då träffade kommunen och förare från Norrtåg som skulle köra Övik-Umeå. Eller Umeå-Övik. Så hon såg mig så hon bara, men alltså du kan ju inte stå här på perrongen och må så jävla dåligt. Så hon drog in mig i tåget. Så jag fick ju åka. Fast jag inte hade biljetter för det. Så det var ju pluspoäng till Norrtåg. Alltså det är sällan Norrtåg har bra rykte. Men det där ryktet var ju faktiskt ganska bra. Hon drog in mig. Hon såg att hon mådde inte bra, jag var ju spyfärdig och liksom. Så jag fick ju ligga i, så hon, jag fick sitta i ett litet rum som hon kunde ha ögat på mig för så hon tyckte hon såg ju att jag var ju inte okej. Så mötte min, kom min kille och mötte mig på tågstationen. Och där spydde jag. Så jag ringde till mitt ett ställe och meddelade att jag inte skulle komma för jag hade magsjuka. För jag skulle jobba dagen efter så jag ringde och bara hej. Jag åkte på matförgiftning, jag vill inte komma för jag vet inte hur jag mår. Och, ja. Så jag kom på jobbet på en torsdag för att jag ville ju vara så säker på att det inte var magsjuka heller. Men då ringde de och frågade om jag hade åkt på matförgiftning och då sa jag att jag visste inte. Men det gick så fort, alltså det var bara jag spydde två gånger, så spydde jag mer på måndag, så spydde jag mer på onsdag. Jag åt väldigt dåligt de två dagarna. Men det var my life on the military weekend. Men det är ett stort rekommendation till alla er där ute, oavsett vars i landet du är. Go! Do the military! Because they need you. They need people. On you are white, black, yellow, red, whatever. They need you. Because your country needs you. Alltså jag fick, när jag kom hem, alltså jag fick sån här känsla bara. Vänta, jag lär mig mer om det än vad jag gjorde på mitt jobb. Jag har lärt mig så fruktansvärt mycket. Jag har lärt mig att man ska hålla tiden. Är du väldigt lydig, då gör du allting. Och då kommer ju chefen gilla dig. Alltså vi fick till och med lära oss hur vi ska hantera skadorna. Så det var liksom, handen på hjärta. Och sen fick vi lära oss hur vi ska göra den här. Så nu när jag kommer att träffa min bror, då kan jag göra den här. Och säga, ja, officer. För att han har ju högre rank än vad jag har. För jag är ju bilkorist och de har ju inte sådär rankordning. Så jag har lägst i rank och han har högst i rank. Men han kommer ändå se mig som en jämlike. För att utan mig så kommer inte försvarsmakten att funka. För de behöver ju förare. Och bilkåren utbildar förare, lastbil, bandvagn, buss. En grej till tror jag det var. Så att så fort jag får möjligheten ska jag
då kan jag kanske plugga lite på mig. Men som sagt, jag hoppas ni gillar det här och ha en bra dag. Hej då!